Den piloten är inte fräsch. Det kostar på mer än du tror att sär på benen för idioter. Alltså, du måste börja höja ribban lite när det gäller männen. Alltså, du får tänka att det är som när du ska köpa en snygg kjol. Att endast det bästa är gott nog för en stjärna som dig. Gunnar, du får bli min livscoach. Det är jag väl redan. Resten så tycker jag att du borde gå i terapi. Ja, ta reda på varför du inte vågar intressera dig för lite vettiga killar. Kan du passa på samtidigt och fundera ut hur du ska kunna klippa av navelsträngen till din morsa? Ja, jag kan hålla med om att jag har haft... att jag har haft lite svårt att träffa någon, men jag har ju inte något med mamma att göra. Nej, jag har distans till henne. Jag tycker det är lite ofräscht. En sak är i varje fall säker. Den här killen spelar inga spel. Det är ingen larv. Han är som... helt ren. Eller så är det som är hans spel. Att spela helt ren. Kan du vara lite mer cynisk så är du snäll? Har vi plötsligt blivit seriösa, va? Kära du, älskade lilla mansjagande person. Alltså bara för att han är en ensamstående farsa som verkar ha stamkort på begravningen så behöver inte det betyda att han är världens härligaste människa. Härligaste som jag har träffat på väldigt länge i alla fall. Alltså jag tycker det där lät helt stört. Att han tar med sig sin son på er första dejt. Jag menar, så kort får man bara inte vara att det går ut över ens barn. Vi har inte ens haft sex. Vadå? Han ville bara... vi kan bara sova. Men det är så härligt att bara vara nära. Det var jag som föreslog det. Va? Så nu blir jag rädd här på riktigt. Jag vill bara hem. Tycker inte ens det ska bli kul att få en extra natt i Rom. Men du kanske kan ringa honom från hotellet? Nej, vi känner ju knappt varann. Så den så sända, så den så sända. Vai, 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 vai. Så den så sända, så den så sända. Vai. Só danço samba, só danço samba. Vai, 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 vai. Só danço samba, só danço samba. Vai. Já dancei o twist até demais. Mas não sei, me cansei do calypso. Men jag sa från början att det är något stört med den här killen. Han har visst sin familj, sin fru. Och hela tiden så jäkla på. Ja, men det är så här, nej, allt är jättebra, jag mår jättefint och inga problem här inte. Jag måste ju lita på vad han säger. Ja, men jag tycker jag ska lita på vad han gör istället. Han ska åka till Indien. Va? I ett halvår. Ja, är det någon biljett till dig då eller? Nej, men han verkar verkligen nykär tycker jag. Måste du vara så hård? Ja... jag har inte blivit din kompis för att gå omkring och slicka dig i röven.